Mikaela Boson ifrån Pontus Group. Jag måste fråga dig först, vad är liksom de största utmaningarna ni jobbar med just nu? Men som bransch- och arbetsgivarorganisation är vår största utmaning just nu kompetensförsörjningsfrågan. Hur ska vi se till att näringen har tillräckligt många medarbetare framöver? Till exempel restaurangbranschen växer och det finns ett akut behov av kockar just nu. Är det så att ni liksom måste verkligen jobba för att få in folk liksom och hitta mer förmågor? Är det liksom någonting som man kanske ser till och med finns en akut problematik kring? Absolut. Vi som arbetsgivarorganisationer jobbar otroligt hårt med det, men branschen måste också jobba hårt. Vi måste alla ta ett ansvar. Men gud, vad är det vi ser här bakom oss? För här är ju faktiskt ett sätt att liksom lösa det här. Precis. Vi tänkte då att vi kopplar ihop skola och näringsliv, alltså företagarna. Så bland annat kan gymnasieeleverna få komma hit, söka praktikplatser, bli inspirerade av tidigare och vinnare av årets kock, få information om vad man ska tänka på när man ska ut i branschen och i vår näring. Till exempel att det är otroligt viktigt att man väljer en arbetsgivare som har kollektivavtal, vilket våra medlemmar har. Så om ni sitter där ute i publiken nu och går i skolan och är sugna på en praktikplats, då är det hit ni ska komma och så ska ni titta på den här väggen, för här finns ett stort utbud att välja på. Yes. Strålande. Du, Mikaela, du kommer ju från Pontus Group. Har du något så här, vad ska vi säga, fem snabba tips för den som vill in i branschen? Absolut, självklart har jag det. Börja med att kontakta oss. Skicka ditt CV med en normal bild till, skicka mejlare till oss eller kom förbi på restaurangerna. Det roliga är att vi jobbar med människor, vi vill se er, vi vill se hur du ser ut, hur du är, vem är du som person, för det är det vi anställer efter. Och sen så är det fantastiskt bra att komma och praktisera. Det är också en guldgrej verkligen. Ja, för man får inte glömma bort det att man måste synas för att kunna uppmärksammas. Finns man inte på radarn, ja då kan ju inte ni upptäcka dem heller. Precis, det är precis så det är. Kom och visa upp dig. Säg hej, jag heter Lisa, jag vill ha jobb. Jag vill jobba hos er därför att. Och sen så självklart ta reda lite på om företaget innan du kommer. Så att det verkar som att du kan lite om oss och är intresserad av just mig som arbetsgivare. Några fler tips? Ja, jag har 25 000 till här i Visitas Monter. Så ni får jättegärna komma hit och prata med mig också här. Ja, det låter strålande. Vet du vad vi ska göra nu? Nu ska vi gå till kök nummer 5 och se hur det går för